Vad är det för bästa kvinnliga bio går till? Lena Nilsson. Alltså så överraskande och så glädjefyllt och fantastiskt roligt. Jag är så glad. Jag är så tacksam för det där. Ja, det var ju ganska svår konkurrens, tänker jag. Nej, men det var så, de är så bra. Och Maria smsade mig innan, och för hon skulle inte komma. Så hon bara, jag hejar på dig. Ja, men jag hejar på dig. Och liksom så vi, ja, vi stöttar varandra. Men det är, jag är jätteglad av att vara med. Ja, ska du ställa den där kompisen? Alltså, jag ska ha den med mig när jag tar. Nej, jag ska ställa i handväskan. Jag ställer den på hyllan. Jag ställer den på hyllan. Ja. På bordet, mitt i rummet tror jag.